Hej, välkomna till Super Mario 3D Land. I fasen så klarar vi av den femte specialvärlden då. Och ja, vi segrade Dry Bowser ännu en gång här då i slottet. Idag är det dags för den sjätte specialvärlden. Så vi sätter igång helt enkelt. Det här ser ut som... jag tror det här kan vara Zelda-banan. Fast det är kallt. Eller någonting. Skumt. Ja, vi kör på. Vi har lite fin här. Vi kan ta och göra en ground pound. Fast det var för sent. Här har vi lite såna. Okej. Okay. Spännande. Det känns... jag menar, de här specialvärdena, det brukar vara väldigt mycket sånt där. Alltså, oj, nu ska vi se här. Det brukar vara väldigt mycket gömda grejer. Så jag tänker att det borde finnas typ någon Star Medal här någonstans. Kanske. I hörnet här möjligtvis. Nja, kanske inte. Här bakom möjligtvis. Lite coins i alla fall, det är väl stabilt. Här har vi någonting. Nej, det var inget. Eller vänta, det blåser där uppe. Betyder det någonting? Nej, jag tror faktiskt inte det. Nej. Det var inte så mycket här nu. Men okej, okay, vi har lite mer lådor här. Här har vi ett hav. Nej, en liten pöl mer. Ja, det är bara massa sådana här egentligen. Jag vet inte riktigt varför. Vi får liksom massvis med sådana. Känns ju lite onödigt, men... ja, vi går väl vidare i banan egentligen. Lite coins. Okej, okay, så... här ser jag någonting, va? Här var bara en klocka. Är det bara och bara? Det kan vara bra. 100 sekunder till. Får mer tid att utforska. Okej, okay. En dörr här. Ja, vi prövar väl den. Vad kan gå fel? Är det en till klocka här eller? Jag tror det. Spännande. Kan vi ta oss upp dit? Det kunde vi. Oh, vänta, nu missade jag någonting. Jag kan väl gå tillbaks. Ja då. Tycker att jag ser en liten skugga här uppe. Jajamän. Ska vi bara försöka ta den så. Och så tillbaks kanske. Ja. Det var den mellesta. Okej. vad har vi mitten? Eller vad har vi den första då? Kan den vara... oh, där är ett hål ju. Det där är ju lite sass. Vad finns här inne? Ah. Tre one-ups. Jo, det kunde ju varit en storm eller där, men det var det inte. Wow, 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 nu snurrade det runt här. Jag tyckte att jag såg någonting här också. En sån, ja, precis. Aha, här har vi den första då, eller? Precis. Kan vi inte bara flyga uppåt nu egentligen då? Det känns som vi borde kunna liksom typ göra så och så upp. Nu är vi ju rätt högt upp, men frågan är ju... vänta, är det flaggstången här? Ja, det är det. Men vi vill ju ha en till Star Medal. Var kan vi finna den? Det är en bra fråga. Troligtvis så är den inomhus här kanske. Ja, vi kan ju pröva. Oj, här har vi spikar och grejer. Okej. Okay. Och den leder ut igen. Mhm. Till något ställe här. Men alltså... vart leder det här då? Okej, okay, nu är vi här igen. Okej. Okay. Så vi missar inte så mycket regn egentligen. Men... okej. Okay. Oj, oj, oj. Frågan är ju liksom... vad kan den vara? Men bro, den är ju här ju. Den är ju precis här. Oh my god, den är så lätt egentligen. What? Ja, ja, nu fick vi den. Ska vi bara få den där, så ja, perfekt. Och ja, då är vi klar med banan.
Den var lite dum. 547 sekunder tog det. Jo då, det gjorde det. Yes, save complete. Ja, precis, den vill att jag ska ta ett break redan efter första banan. Det börjar bra det här. Nej, men vi går vidare till 6-2. Eller S6-2, antar jag. 30 sekunder, okej. Lite kortare tid nu då alltså. Oj, vi höll på att dö direkt här. Det vore ju spännande. Vi ska se, vad har vi i våra Star Medals är frågan. Det är ju en bra fråga. Men ja, det borde inte vara några problem. Det här känns som en ganska linjär bana så. Ja, vi borde ju hitta dem liksom. Förhoppningsvis. Lite Goombas, oj. Det gäller att ta alla fiender här, men ja, där blev vi... Ja, vi hade ingen större chans där. Nu kör vi lite bättre nu då. Kom igen. Så. Och så tar vi dig. Boom. Klockren start. Kan ju knappast gå bättre det här. Det kan ju knappast gå bättre. Kom igen nu. Gäller att ta det lugnt här. Hopp. Så ja. Och så hoppar vi försiktigt här nu. Boom på dig med. Oj, oj, oj. Nu behöver vi inte springa här känner jag. Så ja. Ganska svår, alltså svår bana. Där har vi en Starmel. Skit i den gumman, vi har rätt mycket tid just nu. Lite red coins. Snälla en Tanuki Leaf. Jag ber. Yes. Vi gör så här, boom. Och så går vi bort hit känner jag. Känns som det kan finnas någonting här uppe. Jajamän. Den andra Star Medalen, härligt. Och där borta ser jag den tredje. Vi gör väl så då. Oj, jag höll på att missa den. Så. 40 sekunder kvar, vi borde hinna det här tycker jag. Jag menar målet borde vara här nu typ. Jajamän. Sådär. Lite enklare banor. Vad säger jag? Lite enklare banor. Men... ja, nej, gött. Exakt 100 sekunder. Inte dåligt. Då går vi vidare. Får väl hoppas att den är lite... Ja, kanske inte är lika enkel, men lite mitt emellan då. Om vi ser så. Så, okej. Förstår inte riktigt poängen med den där, men ja. Vi kan göra så. Och varför kan jag inte bara hoppa upp hit? Eller vad? Fattar inte riktigt poängen med dem där. Ja. Vi gör så här. Oj, stjärna. Det gillar vi ju. Oj, nu gäller det att vara snabba här, tror jag. Inte så farligt. Har vi något här? Nej. Lite skumt kanske, men så är det. Okej. Okay. Ja, jag är lite fundersam. Jag menar, vi borde ha hittat en Star Medal nu, kan jag tycka. Kanske här. Checkpoint. Det var lite skumt. En gömd checkpoint. Tror aldrig vi har sett. Vad har vi här då? Vi har... Oh, just det. Special Worlds. Just det, då blir det ju såna här grejer. Nu ska vi se, vad har vi här? Boom. Oj, oj. Oh my god. Han är väldigt slippery den här Luigi. Men, ajajaj, det där var inte bra. Inte bra alls. Vad gör den då? Okej. Antar vi borde kunna göra något sånt. Oh my god. Det där var ju faktiskt lite svårt. Men vi klarar det. Åh, oh, kolla vad de gör här. Här måste man vara stor, för annars så kommer man inte igenom det. Ja, tur att vi var stor. Oj, vad händer nu? Ska vi se. Så, och så. Vad händer? Varför gör de så? väldigt skumt, men... oj, nu ska vi se. Så. Helst vill man väl hoppa på en gumba här, känner jag. Oh, wow. Ja, det där var ju inget vidare, va?
Men ja, jag får ju ta den i efterhand. Det är inte så svårt egentligen. Jag menar, har man bara med sig Tanuki-suten där? Eller just, man fick ju ingen Tanuki-sut i denna. Ja, ja. Det löser sig. Det löser sig. Då har vi ett item house. Eller, vänta för duckan. Varför gör jag nu? Jag håller ingen knapp. Varför gör jag nu? What? Jätteskumt. Ah, ja, Fireflower. Han duckar när jag inte håller knappen. Jätteskumt. Vi får se om han fortfarande gör det. Kommer han göra det nu? Special 6, 4. Okej. Okay. Oh. Lite Cosmic Clones. Han duckar. Det är inte bra. Okej, nu är det som ska vara. Väldigt skumt. Det var liksom att den duckar automatiskt hela tiden. Och när jag tryckte på duckningsknappen, då slutar den ducka. Det är ju helt fel. Oj, nu ska vi se. Nu vill vi gärna upp här. Om vi kan det. Så. Okej, det hade varit nice att ha en Tanuki suit nu. Men nu har vi inte det. Så vi får helt enkelt klara oss ändå. Där fick vi den. Gött. Där hade vi en stjärna. Då kan vi väl döda dig. Så. Det gjorde ju banan lite enklare om man säger så. Okej. Oh nice. En till Star Medal. Kan vi hoppa dit möjligtvis? Det kunde vi. Påminner lite om Mario Sunshine det här nu. Och nu kommer en ny sån såklart. Kom igen. Så. Och så upp hit. Och så upp dit. Vi borde vara nära slutet nu. Jajamän. Gött. Ja, som sagt. Lite enklare banor nu. Men det tar vi. Eller den förra var ju inte så enkel förresten. Den var ju... Eller jo, ganska. Men just den här sista... Oh, nej, nu råkar jag gå in igen. Just den här sista flaggstången var ju lite svår att få toppen på liksom. Men ja, så kan det vara på vissa banor. Vi gör så där nu, för vi vill inte köra om denna igen. Vi går vidare hit. 6-5. Ett spökhus. Spännande. Får se om vi får någon jumpscare möjligtvis. Okej. Wow, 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 wow. Det där var jag inte beredd på. Okej. Okay. Ja, vi följer väl bara på... Följer väl bara med den här liksom. Inte svårare än så. Oj, de där var lite svåra att få. Ja, ja. Aj, ja, det där var ju ämnat för att liksom... Jag skulle ju missa den. Åh, nej! Snälla, säg att det finns en till. Ja, vad dumt. Det där är ju en Star Medal. Vi börjar om. Så där, ja. Nu har vi en Fireflower. Åh, oh, wow. Det var verkligen ingenting. Okej. Okay. Ja, ja. Nu vet du det i alla fall. Det är väl bra, antar jag. Jo, jo. Det här är ju läskigt alltså. Men ska vi gå hit nu då, eller? Antar det. Jo, vad är det här? Det här är ju lite för läskigt alltså. Oj, stjärna. Ja, det var en Star Medal. Ja, det var det ju. Men alltså, de här är ju inte så roliga. Känner jag. Ja, ja. Vi gör väl något sånt. Nej, den vill jag ha. Så. Okej, nu kör vi. Det var den första Star Medalen i alla fall, så det var ju bra. Oj, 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 oj. Mm-hmm. Checkpoint, gött. Det behövde vi. Stjärna. Kom igen. Så ja. Och där har vi en Star Medal också. Kan ta dem här först. Så. Härligt, härligt. Wow, wow, wow. Det där var lite... Det gick lite väl snabbt. Okidoki. Då åker vi in i smeten. Bara en coin där. Bara och bara, det är väl bra. Lite fler coins där, men... Åh, herregud vad nära. Okej, det gäller bara att titta på de här egentligen så att de... inte vill
komma närmare. Vad händer nu då? Okej. Okay. Vi bara sjönk. Har vi något här eller? Jag vet inte. Det känns som att det borde finnas någonting här. Någonting finns ju. Ja, men titta. Det är ju en stormel här uppe, eller? Ja, men kom igen nu. Jag vill göra en sideflip. Kanske inte så himla lätt. Så. Och där har vi alla stormmedals. Då är det väl bara att... Åh nej. En sån här. Eller vad händer? Ja, vi gör så. Härligt. Mm, då har vi bara sista banan kvar då. Jaha! Mm, det verkar vara en airship. Men... det ska väl inte vara några problem. 200 star medals, det har vi. Vi har 252 till och med, så ganska chill. Mm. Vi hoppar in. Frågan är vad det kan vara för boss på den här. Kanske... Ja, förra gången var det väl en kombination. Både bombom och pompom. Men... ja, vi får se helt enkelt. Då gör vi så här. Mm-hmm, lite läskig bana så, men det ska väl funka det här. Inga star medals än, tyvärr. Men det kommer väl. Oh, vänta, är det någonting där uppe eller? Nej, kanske här nere. Och där har vi star medal. Så ja. Och så in i röret. In i röret, sa jag. Så ja. Vänta, skulle man verkligen gå in i röret förresten? Nu blir jag lite osäker. Vi hoppas på det. Men det ser ju väldigt dumt ut nu faktiskt. Jag vill inte möta bossen redan. Ja, ja, vi får väl besegra honom nu då. Vänta, kan det vara att man får en star medal av bossen? Det kan vara så. För det känns väldigt tidigt för en boss. Ja, vad ska jag säga? Jag vet inte var. Jaha, man behövde... Ja, okej, så antingen tar man bossen eller så... Får man... Åh, vänta, vad händer? Så, shit. Jag blev inte rädd där. Man kunde ju bara rullat igenom det andra annars. Om man var stor då, vi var ju stora så... Ja, kunde ju gjort det. Men... oh my god, okej. Okay. Ja, men vad är det här då? Det kunde jag ju inte gissat. Åh, där var jag väldigt dum. Kom igen nu. Så ja. Det är inte så himla svårt egentligen. Nu ska vi se här, nu gäller det att inte hoppa i onödan så att säga. Aj, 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 det där var inte bra. Det där var väldigt dåligt. Ah, det är ingen boss eller? Vad gött. Ja. Då blev det en ganska enkel bana egentligen. Det var jobbigt om jag behövde möta typ både bombom och pompom där liksom. Utan en extra hit. Men nej, det var ju bara en vanlig flaggstång. Så det tar vi alla dagar i veckan. Mm. Nej, men då är vi klara för idag. Så tack så mycket för att ni kollat. I nästa avsnitt är det dags för den sjunde specialvärlden då. Så ja, om ni gillade videon så ge en like, så ses vi i nästa avsnitt. Hej då!